Du har försökt. Jaha, okej. Okay. Jag får rapsa det här, fy fan. Ja, man. Alltså, se till... Men vadå, får jag inte stelta nu eller? Jo. Jo, det kan vi skölda med, vad fan. Alltså, vänta. Vänta, låt honom buffa upp. Ja, gör klart allt du behöver. Lägg dina mage shield och den där, alltså dina sköldar och sen de där andra sköldarna med. Jag vet, men alltså, se till när ni ska frösa så att du vet innan. Paladin, kom, stå inte bakom mig alltså. Kör. Vänta. Ja. Mm, stå där borta aldrig. Nu kör vi. Nu. Ja. Vad fan är det nu då? Vad fan Kevin? Wave to my neck like what's up. And I'm tearing up. They're banging my trunk. Everybody. Nej, de kommer att skriva. Gå ut och för fan, Kevin. Vi väntar. Linken. Kolla, LOL. Ja, men det går ju inte. Timmy kommer inte helt höra. Mina sköldar tog slut och Palla kom in, seriöst. Visste att man skulle göra bara för att han frappade. Det vann ju alla nabs, ska du tjuta. Jag som är, man ska upp en topi.